Idag på onsdagen presenterade Köpings kommun ett lokalt åtgärdsprogram riktat till de många lokala företag som just nu upplever den största ekonomiska krisen i modern tid till följd av det pågående utbrottet av covid-19-viruset. Det handlar om att skapa temporära lättnader genom att bland annat erbjuda anstånd av olika kommunala avgifter. Men även lättnader när det gäller olika typer av tillstånd inom exempelvis handeln och också en neddragning av den kommunala tillsynsverksamheten inom ramen för livsmedelslagen och miljöbalken.